En nyckelpiga kryper runt i en trädgård. Ovanför nyckelpigan kommer en stekel och lägger ett ägg på nyckelpigan. Ägget kläcks och en larv kryper ut och kryper in i nyckelpigan och börjar äta på den inifrån. Men den dödar den inte. Nyckelpigan blir till en zombie. Och så småningom kommer stekens larv ut ur nyckelpigan och den är enorm. Den förpuppas. Nyckelpigan ställer sig och vaktar puppan. Försvarar den mot faror. Så småningom kläcker sig puppan och ut kommer en ny stekel. Och först då dör nyckelpigan. En myra springer runt på grenar och stammar på träd i Amazonas. Den hittar något som ser ut som mat. Och ta med den till stacken och ge det till en myrlarv. Men det är inte mat. Det är ägg från en nematod. Myrlarven utvecklas, kläcks som en ny arbetare, men inne i dess kropp så förökar sig nematoden. Myrans bakkropp börjar svälla upp och blir röd. Börjar likna ett bär. Myran springer runt med bakkroppen lyft upp. Och fåglar i djungeln som normalt sett inte intresserar sig för myror börjar titta på det här bäret. Det är oemotståndligt. De äter det. Och på så sätt så kan äggen spridas till nya myrkolonier. Och vi människor då? Påverkas vi av våra parasiter? Hej! Jag heter Andreas Svensson. Jag är docent i evolutionär ekologi på Linnéuniversitetet i Kalmar. Där undervisar jag bland annat på biologiprogrammet. Och jag är marinbiolog och min forskning handlar om fiskar och fiskars beteende. Men ikväll ska jag berätta om ett forskningsprojekt som handlar om hur parasiter påverkar sina värddjur att bete sig på nya sätt. Hur de kapar deras hjärnor. Med mig i detta sceniska laboratorium så har jag Martin som kommer vara min konstnärliga assistent. Och tillsammans så ska vi ta er med på en resa in i parasiternas värld. Vad är en parasit? Hur definierar man det? Om man kan tänka sig en organism som lever av, i eller på en annan organism. Som stjäl näring från det och skadar den men utan att äta upp den helt. Ofta så menar vi djur, ibland svampar och kanske växter som är parasiter. Men ibland inkluderar vi även bakterier och virus. En hästfluga som tar ett bett av en människa är en parasit. Och även en vägglus som suger vårt blod. Men även en mistel som tar sin näring från en annan växt. Parasiter är oftast små, mikroskopiska. Men de kan växa sig stora, lika stora som djuret de bor i. De är ofta strikt specialiserade på att vara just parasiter. De klarar inte att leva ute i det fria. Dessutom så är de ofta specialiserade på en enda värdart. Det innebär att de flesta organismer har sina egna parasiter. Vi människor har flera parasiter som bara kan leva på oss. Till exempel våra tre sorters löss, huvudlus, klädlus och flatlus. De kan bara leva på människor. Det här gör att parasiter är väldigt, väldigt vanliga. Man räknar att hälften av alla organismer på jorden är just parasiter. De är extremt vanliga. Alla djur har dem.
Men än sen då? Varför ska man intressera sig för parasiter? Jo, de är fascinerande. Dels för att de lever så liv som är så fundamentalt annorlunda än våra liv. Och så har de en massa viktiga effekter, både ute i naturen och för oss människor. Vi biologer har ofta sett ner på parasiter och tyckt att de har varit primitiva, outvecklade, äckliga, kanske till och med omoraliska. Dessutom är det så att här i västvärlden har vi nästan lyckats göra oss av med de flesta parasiter. Det är få av oss som har skabb, eller trikiner, eller spolmask. Men det har inte varit så speciellt länge. Genom mänsklighetens hela historia så har vi haft parasiter som har plågat oss. Och våra kroppar är gjorda för att tåla parasiter. Det finns någon som menar att vi i vår parasitfria värld har fått andra problem istället. När immunförsvaret inte har så mycket att göra längre, är understimulerat på grund av bristen av parasiter, så får vi en epidemi med allergier istället. Hur många av er är glutenintoleranta? Då kanske ni skulle vilja veta att man kan faktiskt bota glutenintolerans om man tillåter sig infekteras av en viss mask. Det kan ju vara ett tips. Här i västvärlden oroar vi oss mycket för bakterier och virus, men ute i resten av världen så är det faktiskt parasiter som gör människor sjuka. Parasiter som malaria, sömnsjuka, snäckfeber smittar hundratals miljoner människor varje år och miljoner dör i de här sjukdomarna. Och parasiter kan ofta vara vektorer för andra sjukdomar, det vill säga att en parasit sprider en annan parasit. Ta en fästing till exempel, den gör oss inte speciellt mycket ont, men den kan sprida både borrelia och TBE. Men varför finns parasiter? Vad är de bra för? Ett svar skulle ju kunna vara, men de finns för att andra djur inte ska bli för vanliga. Om vi har massor med kaniner till exempel, så kan en sjukdom slå ner populationen så det blir lagom många kaniner igen. Men det är en dålig förklaring. Det är ett tankefel egentligen. Organismer, parasiter eller inte, finns inte till för någon annan skull än sig själva. Parasiter finns för de är bra på att vara parasiter. Genom evolutionshistorien har de specialiserat sig på en livsstil som de är duktiga på. Precis som ett lejon eller en gran eller en sjöhäst. Parasiter finns och de har hittat ett framgångsrikt sätt att leva sina liv. Och tänk på det, ett frilevande djur, det måste ju stå ut med väder och vind, kyla och värme, saker som vill äta upp det. Men en parasit, kanske en parasit inne i ett däggdjur, som kanske lever inne i blodomloppet på ett däggdjur. Den har 37 grader året runt. Samma pH, samma salthalt, obegränsat med mat, skyddat från allt som vill äta upp det. Ett lyxhotell. Men parasiten måste ju ta sig dit, och det är inte lätt. Många parasiter har komplicerade sätt att leva sina liv. De lever olika delar av sina liv i olika djur. Och de måste ta sig från ett djur till ett annat djur, till kanske ett tredje djur. Och det är ju inte att göra det speciellt lätt för sig. Ta malariaparasiten till exempel. En litet encelligt djur som heter Plasmodium. Det lever inne i vårt blod. Men den måste ta sig från blodet i en människa in i en mygga. Och i den här myggans korta livstid så måste den ta sig till en ny människa. Och det är ju inte så lätt. Det är en oerhört liten chans att en viss parasit klarar den här transfereringen mellan världar. Och om den lyckas ta sig in, då kommer den ju bli attackerad av värddjurets immunförsvar. Och det kan bli brutalt. Så ägnar parasiten en tanke. Men har det inte så lätt.
Vårt immunförsvar har ju förstås en viktig roll när det gäller att stoppa parasiterna från att komma in. Ofta med brutala metoder som gör oss sjuka på kuppen. Men även om vi aldrig kommer i kontakt med parasiter så påverkar de våra liv. Bara existensen av parasiter genom vår historia har gjort att vi har blivit tvingade till anpassningar av våra beteenden. Kor till exempel. De betar sällan gräset nära komockor, trots att det är extra grönt och frodigt där. De har en motvilja mot det gröna fina gräset. Och de som har fallit för frestelsen har fått i sig parasiter som sprids via bajset. Och därför måste korna avstå en massa smaskigt gräs. Många djur ägnar en stor del av sin dag åt att putsa sig. Råttor och möss ägnar kanske 30% av tiden åt att putsa sig. Det skulle motsvara 5 timmar om dagen för oss. Och även primater, alltså våra närmaste släktingar, ägnar en stor del av dagen åt att putsa sig. Varför då, kan man tycka? Är det nödvändigt? Ja, en råtta som inte putsar sig får upp till 60 gånger fler parasiter på sin kropp.
Fåglar som återvänder till en holk eller till ett bo varje år ägnar en stor del av arbetet åt att flytta ut allt det gamla bomaterialet och fylla på med nytt. För det gamla bomaterialet innehåller massor med parasitägg. Bladskärarmyran som konkar en bladbit ner till stacken. Väldigt ofta sitter en fripassagerare på bladet. En mindre myra som man väldigt länge inte visste vad den hade för funktion. Det verkar så otroligt oekonomiskt att ha fripassagerare med. Det visar sig att det här är en livvakt. Den ska se till att parasitiska flugor inte lägger ägg på bladskärarmyran. Om de gör det kommer de äta sig in i huvudet på den. Den kommer irra runt planlöst i skogen. Till slut kommer den tappa huvudet fullständigt, bokstavligen. Zebrans ränder. Länge trodde man att zebrans ränder var till för att förvirra lejon och andra rovdjur. Men det har visat sig att lejon ser zebrorna bättre tack vare deras ränder. Så det är snarare en kostnad. Och det var först för några år sedan som man insåg att zebrans ränder är där för att förvirra parasitiska flugor som plågar zebrorna på savannen. Och även allt besvär vi har med att föröka oss sexuellt med vad det tar av tid och energi och extra arbete. Det kan vi tacka parasiterna för. Det är nämligen så att parasiterna är små. De har snabba liv. De kan snabbt utveckla nya förmågor. Mycket snabbare än vad vi kan utveckla motmedel. Och ett sätt att hålla jämna steg med parasiten, det är att föröka sig sexuellt. Så istället för en klon av sig själv så får man barn som är olika en själv och dessutom olika varandra. Och då finns chansen att åtminstone någon av dem har en kombination av egenskaper som gör att de kan stå emot parasiterna som kommer finnas i nästa generation. Så vi och andra djur har en massa knep för att inte bli infekterade. Men om parasiten lyckas ta sig in, då får det konsekvenser. Det första är ju förstås att vi blir sjuka. Dels för att parasiten ger sig på vävnader och organ. Men också för att vårt immunförsvar attackerar det brutalt med metoder som feber och inflammation. Vårt immunförsvar är så fruktansvärt effektivt att vi kan lätt underskatta hur mycket attacker vi har mot vår kropp. Det där märks när någon har ett nedsatt immunförsvar, som ett barn eller en AIDS-sjuk eller någon som går på cellgiftsbehandling. Då kan ett angrepp som för oss andra skulle ge symptom som en förkylning, det kan bli en dödlig sjukdom. Sen stjäl parasiterna näring från oss. Visst, de kan vara små, men de är ofta många. Någon har räknat ut att hästflugor dricker ungefär en halv liter blod från en häst på en dag. Och små fågelungar som har för många löss, de kommer aldrig att utveckla vingar och kunna lära sig flyga. Som jag sa så är det en väldigt liten chans för att en viss parasit ska lyckas i livet och ta sig igenom hela sin livscykel. Ett sätt att öka chanserna hade ju varit om parasiten på något sätt kunde få värddjuret att bete sig på ett sätt som gjorde det lite lättare för den. Det här kräver ju naturligtvis inte att parasiten kan tänka eller att den har ett medvetande. Det enda som krävs är att en parasit har en effekt på sitt värddjur som gör att den blir lite mer lätt att leva med. Ger det här tillräckligt lång tid så kan de här effekterna bli enorma. Och parasiter har haft väldigt, väldigt lång tid på sig. Det visar sig till exempel att malariasjuka människor, de drar till sig myggor. Malariamyggan får människan att lukta på ett sånt sätt så att de blir oemotståndliga mot myggor. Och på så sätt så får de ju lättare att sprida sig vidare. Och även en malariaparasit som lyckas bara
få sin människa att lukta lite, lite bättre kommer ju ha ett övertag mot de andra. Men vi måste vara lite försiktiga här. Bara för att ett angripet djur beter sig konstigt så behöver ju inte det betyda att det är en aktiv manipulering. Det finns andra förklaringar som vi måste utesluta först. Kanske är det så att det nya beteendet är ett sätt för värddjuret att försvara sig. Att bekämpa parasiten på något sätt som gynnar värddjuret men som skadar parasiten. Kanske är det nya beteendet en bieffekt av kampen mellan parasit och värddjur som inte gynnar någon av dem. Eller så är det så att parasiten manipulerar värddjuret på ett sätt som skadar värden men som gynnar parasiten. Det kan vara svårt att veta vilken av de här förklaringarna som är sann. Om beteendeförändringarna vi ser verkligen är aktiva manipuleringar. Något som ökar parasitens framgång. Ta till exempel ett sjukt djur som inte kan hänga med sin flock. Det skulle kunna vara så att det här djuret skiljer sig från flocken för att inte smitta sina släktingar. Det vill säga någonting som egentligen gynnar världen. Det skulle kunna vara så att djuret inte orkar hålla jämna steg med flocken. Och det är någonting som varken gynnar värld eller parasit. Eller skulle det kunna vara så att parasiten manipulerar djuret att lämna flocken. För att det ska bli ett lättare byte för parasitens nästa värld. Men hur ska man kunna veta vilken förklaring som är rätt? Låt mig presentera den parasitiska masken Schistocephalus solidus, en plattmask som har en ganska komplicerad livscykel. Precis som många djur så börjar den sitt liv som ett ägg inne i tarmen på en fågel. Fågeln bajsar ut ägget som hamnar i vatten. Och där kläcks det. Parasiten blir till ett frilevande coracidium. Som ser ut som ett litet djurplankton. Det här coracidiet blir uppäten av en hoppkräfta. Och där växer den till sig. Blir lite större. Hoppkräftan blir uppäten i sin tur av en fisk. Och inte vilken fisk som helst utan min egen favoritfisk, storspiggen. Så här ser storspiggen ut. I storspiggen växer sig masken stor. Den kan bli lika stor som fisken själv.
Och den har ett steg kvar av sin livscykel. Det är nämligen så att för att livscykeln ska bli komplett så måste storspiggen ätas upp av en fågel. För det är först i fågeln som parasiten kan föröka sig och lägga ägg. Det har visat sig att hoppkräftan här, den blir manipulerad av den här parasiten. När den först blir infekterad så blir den väldigt rädd för fiskar. Men när masken har växt till sig så att den är redo att ta sig vidare till fisken, då ändras beteendet och hoppkräftan blir orädd för fiskar. Det hade ju varit bra för den här parasiten om även spiggen ändrade sitt beteende så att det blev ett lättare byte för fåglar. Då är det så med forskning att det börjar ofta med en observation. Vi som jobbar med spiggar, vi har länge vetat att vissa av dem är väldigt lätta att fånga. Man kan till och med ta dem i händerna. Om man tar in en sån spigg på laboratoriet så har den nästan alltid en mask i magen. Och masken är stor. Utanför Kalmar där jag bor, där kan man se hur skrattmåsar plockar spiggar i ytan så här. Och skrattmåsar, de är inte speciellt bra på att fånga fisk. Så det verkar ju nästan som den här masken får fiskarna att bli orädda för fåglar. Men hur ska man ta reda på det? Ja, vi gjorde var att vi tog in fiskar på laboratorium, placerade dem i akvarium, byggde en apparat där vi kunde skrämma dem på ett standardiserat sätt. Den här apparaten innehöll en mekanisk häger som vi kunde fjärrutlösa och attackera fiskarna med. Och det här skrämmer livet ur spiggar. Och sen övervakade vi alla beteendena med hjälp av kameror och tittade i detalj på hur de reagerade. Och det visade sig att fiskar med mask i magen, de reagerade nästan inte alls på vår häger. Medan friska fiskar, de fick panik och stack och gömde sig direkt. Så då kan man ju tycka att vi har hittat bevis för att den här masken gör de här fiskarna självmordsbenägna. Men sen är det så här att när man är forskare så kommer det en inre kritiker. Alla forskare har en inre kritiker. Glöm inte att det finns andra förklaringar. Enklare, mer parsimoniska förklaringar. Hur har du det till exempel med kausaliteten? Ja, kausaliteten, ja. Orsak och verkan, hönan och ägget. Det behöver ju inte vara så att masken har gjort fiskarna konstiga. Det kan ju vara så att fiskar som redan hade konstigt beteende har lättare för att bli smittade av den här parasiten. Ska man ta reda på det här med kausalitet eller orsak och verkan, då räcker det inte med att observera naturen. Vi måste göra experiment. Vi måste följa en fiskindivid före och efter den har blivit smittad. Och vi måste jämföra smittade fiskindivider med sådana som inte har någon mask i magen. Så vi fick helt enkelt göra så att vi tog in parasiten på labb. Vi kläckte fram dess ägg. Vi matade hoppkräftor med parasiterna. Och sen kom det svåra. Och det var ju att få in parasiten i fisken. Nu har jag här en väldigt fin plastfisk. Men det var ju inte det vi hade när vi gjorde experimentet. Utan då var vi tvungna att placera en levande spigg på ett sätt som gjorde att vi kunde mata den med hoppkräftor. Att den frivilligt åt upp hoppkräftor. Och hälften av de här fiskarna fick en hoppkräfta som var en parasit. Och den andra halvan fick hoppkräftor utan parasit. Det är viktigt att man gör exakt lika med våra grupperna. Och sen placerade vi de här tillbaka i sina akvarier och följde dem. Och så skrämde vi dem med den mekaniska hägern igen. Och vi fick samma resultat. Fiskar som hade blivit smittade av en mask hade tappat sin rädsla. Medan
Fiskarna som inte hade någon mask i magen, de var fortfarande livrädda för vår hägerattrapp. Så nu kan jag väl ändå då slå fast att det är masken som manipulerar fisken till att bli orädd. Alltså då kommer den inre kritiken igen. Ja, men hur kan du veta att masken manipulerar fisken aktivt? Det kanske bara är en bieffekt. Det är väl inte så konstigt om man blir lite slö när man har något jättestort i magen. Är det verkligen en aktiv beteendemanipulering? Ja, det är klart. Den här parasiten kan växa sig så stor som den väger lika mycket som fisken själv. Och det är klart att det skulle göra en lite slö. Det kanske inte är konstigare än att ni inte kan springa ifrån ett lejon om ni har influensa. Ni kan inte springa ifrån ett lejon även utan influensa. Men ni förstår vad jag menar. Sjukdomen kanske gör en slö och det kanske inte är konstigare än så. Men det finns en intressant sak med den här parasiten. Och det är att andra forskare har visat att den måste nå en viss storlek. Den måste nå en storlek på 50 milligram för att kunna överleva in i en fågel. Och det här öppnar ju upp för ett nytt experiment. För om det är så att beteendeförändringen bara är en effekt av att parasiten växer, då borde beteendeförändringen komma gradvis så här, allt eftersom tiden gick och masken blev större och större. Men om det är en aktiv manipulering, då ska vi istället förvänta oss att beteendeförändringen kommer plötsligt vid den tidpunkt där fisken har nått 50 milligram, där masken har nått 50 milligram. Att beteendeförändring är någonting som slås på när parasiten är redo. Så vi tog in nya fiskar på labb, infekterade dem, fast denna gången så skrämde vi dem varje vecka med vår hägerattrapp. Och så följde vi deras beteende över tid. Och då visade det sig att efter 7 veckor hade masken nått den magiska storleken på 50 milligram. Och vid 7 veckor då skedde det en dramatisk förändring av beteendet. Att de blev orädda för vår hägerattrapp. Medan kontrollgruppen som inte var smittade, de fortsatte vara lika rädda genom hela experimentet. Så att vi alltså har hittat en dramatisk förändring av beteendet som matchar parasitens livscykel. Och det här borde väl ändå vara spiken i kistan, att masken manipulerar spiggarna aktivt. Men så kommer den lille kritiken igen. Ja, det skulle kunna vara så. Men kan du verkligen säga att masken manipulerar spiggen aktivt när det i själva verket är så att infekterade fiskar bara är mindre aktiva? De är ju slöare när du skrämmer dem. Andra forskare hävdar att den främsta effekten av att bli angripen av en parasit är att bli slö. Generellt letargisk. Det är ju inte alls lika anmärkningsvärt som när parasiten får världen att göra någonting aktivt. Nej, det är ju sant att en slö fisk som inte reagerar, det är ju inte lika häftigt som en myra som springer runt med bärformad bakkropp i Amazonas. Det är ju klart, men vi får väl titta på andra beteenden då. Vi gjorde en liten hinderbana för våra fiskar. Ett experiment var en labyrint, en enkel labyrint som fisken skulle ta sig igenom. Och sen så kollade vi hur lång tid det tog för olika fiskar. Och då visade det sig att de här fiskarna som hade en mask i magen, de var väldigt snabba på att utforska. De hade snabbt klarat av hela labyrinten. Medan friska fiskar, de stod mest och tryckte i hörnet där vi hade släppt ner dem. Och ett annat försök, där fick fiskarna välja på en sida av akvariet som var trygg och skyddad med växtlighet. Och en annan som var upplyst och otäckt men där det fanns mat. Och så mätte vi tiden det tog för fiskarna att komma ut från den här trygga platsen till den här otäcka platsen. Och det var samma sak här. Spiggarna som hade mask i magen, de simmade ut nästan direkt och började försöka äta mat. Medan friska fiskar, de tryckte in i vegetationen. Så det är inte så att fiskarna är generellt slöa när de har den här parasiten. De är faktiskt mer livliga. Det är bara när vi skrämmer dem som de är slöa. Och så kommer den inre kritiken igen. Du sa att de ägnar mer tid att leta mat.
Men andra forskare har lagt fram en alternativ förklaring till dina upptäckter. Parasiten behöver ju energi för att växa och den stjäl näring från spiggen. Rimligen borde spiggen bli väldigt hungrig då. Kanske är det hela förklaringen. En stor mask i magen gör spiggen hungrig. Det är kanske inte svårare än så. Nej, det är klart. En stor mask i magen skulle ju kanske göra fisken väldigt hungrig. Och i sådana fall så skulle det här födosöksbeteendet den håller på med vara någonting som gynnar den själv och inte gynnar parasiten. Men det är ju lätt att testa det. Och då kan man ju göra så att man låter hälften av fiskarna vara hungriga. Och hälften av fiskarna har precis fått mat. Det var det jag gjorde. Och så gjorde jag om försöket. Men det visade sig att fiskarna med mask i magen, de utforskade labyrinten direkt. Även om de precis hade fått mat. Och fiskar med mask i magen, de simmade snabbt ut ur det trygga området. Trots att de precis hade ätit. Så visserligen kan hunger få fiskar att ta risker. Men effekten är inte alls lika stark som effekten av att ha en mask i magen. Så den här näringsstölden fisken får från parasiten verkar inte vara någon direkt förklaring till varför den beter sig annorlunda. Och så har jag min inre kritiker igen. Men många forskare menar att en äkta aktiv manipulering måste ha en viss precision. Beteendeförändringen ska leda till att rätt djur äter den parasiterade värden. Det finns ju massa olika djur som äter spigg. Om masken bara gör spiggen generellt orädd, då kommer ju gäddor och torskar och abborrar också äta upp spiggar med mask. Det kommer inte gynna parasiten. Nej, det är ju klart. Det är ju så att livscykeln är inte komplett förrän spiggen har blivit uppäten av en fågel. Om spiggen skulle bli uppäten av en annan fisk så är det slut för parasiten. Så då designade vi ett försök där vi skrämde fiskarna både uppifrån som när det kommer en fågel emot dem och från sidan som när det kommer en rovfisk emot dem. Och det vi tänkte var att masken tjänar ju bara på att bli uppäten av en fågel så att våra sjuka fiskar borde fortfarande bli rädda för det som kommer från sidan. Det är ju en katastrof för masken om vår spigg blir uppäten av en gädda eller en abborre. Men resultaten blev inte som vi trodde. Våra friska fiskar, de blev rädda oavsett om de blev attackerade uppifrån eller från sidan. Medan fiskarna med mask i magen, de reagerade ganska lite. På både hot uppifrån och på hot från sidan. Det här var ju inte riktigt vad vi hade tänkt. Vi hade ju tänkt att vi hade en smart parasit här. Men en spigg som är generellt orädd för allt som kommer emot den, den kommer ju bli uppäten av fel predatorer. Hamna i magen på en gädda istället. Och då är det slut för parasiten. Men den inre kritiken gjorde sig påmind igen. Allt detta har du gjort på labb. Borde du inte titta ut i sjön också? Det är så. Bra forskningsprojekt kombinerar labbstudier med fältstudier. Och vi gav oss ut i Kalmarsund och fångade fiskar på olika ställen. Då visade det sig att när vi fångade spiggar nära land på grunt vatten, kanske bara så här djupt vatten, så fanns det massor med spigg och nästan alla hade mask i magen. 80-90% av dem hade en utvecklad mask i magen. Medan bara en liten bit ut. Visserligen fanns det massor med spigg, men inte en enda av dem hade mask i magen. Och andra forskare har visat att när spiggar får den här parasiten, då får de en förkärlek för varmare vatten. De simmar mot varmare vatten om de har parasit i magen. Och man trodde att det här var nog för att parasiten kanske skulle växa snabbare. Men det skulle ju kunna vara så att parasiten kombinerar en generell oräddhet med en förkärlek för varmare vatten. För när spiggarna har simmat in på det här grunda vattnet nära stranden, då exponeras de för tärnor, för hägrar, för måsar. Men det finns inte speciellt många rovfiskar inne på så grunt vatten.
Så masken kanske inte behöver vara så fruktansvärt precis och smart i sin beteendemanipulering av rädslan. Det räcker att spiggen blir generellt orädd om det kombineras med den här förkärleken för att uppehålla sig på ställen där rätt predator, det vill säga fåglar, har lättare att ta dem. Så för att sammanfatta vad vi har kommit fram till så är det att masken Schistocephalus påverkar spiggar att bli orädda. Och det här är ett kausalt samband att det är masken som ger den här beteendeförändringen. Den här beteendeförändringen synkar i tiden med när masken är redo att ta sig till fågeln. Och det går inte att förklara beteendeförändringen med att fiskarna blir generellt slöa eller att de egentligen bara är hungriga mest hela tiden. Men det finns många obesvarade frågor och forskningen fortsätter. Nu sitter ni säkert och undrar, men det här med människor då? Vi är ju djur. Alla djur har parasiter. Varför skulle vi vara annorlunda? Men finns det parasiter som manipulerar oss? Den kanske mest studerade mänskliga manipuleraren är den här. Ett litet encelligt djur som heter Toxoplasma gondii. Den har katter och katters släktingar som slutvärd. Den måste in i en katt för att kunna föröka sig och lägga ägg. Äggen kommer ut med kattbajset och andra djur får i sig det. Om möss blir infekterade av toxoplasma, då förändras deras beteende. De blir orädda för katter. De till och med blir attraherade av lukten av katter. Och söker upp katter. Och det är en dålig idé om man är en mus. Men även vi människor kan bli infekterade av toxoplasma. Först så blir vi akut sjuka. Det leder till feber, förkylningssymptom. Om det här händer gravida kvinnor så kan fostret skadas. Och om det inträffar med en till exempel AIDS-sjuk person så kan det bli en mycket allvarlig sjukdom. Men för de flesta av oss så är det knappt någonting vi märker av. Men parasiten blir vi inte av med. Den lever kvar som cystor i våra hjärnor. Ungefär en fjärdedel av er har den här parasiten i er hjärna. Länge så trodde man att de här cystorna har ingen funktion, de har ingen effekt på oss. Och det är tur det, för 2 miljarder människor har dem i sina hjärnor. Men mer och mer forskning visar att de som bär på de här cystorna och toxoplasma beter sig lite annorlunda. De har lite annorlunda beteende och lite annorlunda personlighetsdrag. Dessutom så verkar skillnaderna vara könsspecifika. Så om man har toxoplasma i sin hjärna så har man sämre reaktionsförmåga. Man har en ökad oro. Om man är man så har man ett ökat risktagande, sämre impulskontroll, man är mer dogmatisk. Hos kvinnor så blir man mer plikttrogen, bättre impulskontroll och en mer omhändertagande personlighet. Dessutom verkar toxoplasma öka risken för schizofreni.
Och det verkar som den här manipuleringen har att göra med att toxoplasma förändrar nivån av signalsubstansen dopamin och kanske även hormonet testosteron. En tjeckisk studie visade att människor med toxoplasmos hade mer än dubbelt så hög risk att vara med om trafikolyckor. Så jag vet att det här med katter väcker känslor. Personligen så tycker jag det är lite konstigt med ett husdjur som egentligen inte verkar tycka om människor, som mest verkar stå ut med människor för att vi ger dem mat och husrum. Men det finns de som gillar katter, och det finns de som gillar katter väldigt mycket. Frågan är ju om det är de själva som gillar katterna eller om det är toxoplasman i deras hjärnor som gör det. Länge trodde man att de här effekterna på våra hjärnor var ett evolutionärt misstag. Det finns ju inga katter som äter människor, så att parasiterna som kommer in i oss, de är ju en återvändsgränd. Och man tänkte att effekterna de har på oss, de har nog att göra med att vi är så lika möss och råttor så att vi reagerar till viss del på samma sätt kanske. Men en studie som kom för ett par år sedan visar att våra närmsta släktingar, schimpanserna, de tappar sin rädsla för doften av leopard om de har toxoplasma. Och leopard är det enda kattdjuret som äter schimpanser. Det skulle kunna vara så att genom vår historia så har vi kanske vid något tillfälle blivit jagade av kattdjur och därmed varit en fungerande mellanvärld för toxoplasma. Men varför är all den här parasitforskningen viktig egentligen? Varför ska man hålla på med det? Blir det någonting av de här forskningsresultaten annat än anekdoter på en teaterkväll? Jag menar att all kunskap om hur naturen fungerar har ett värde i sig. Det är inte all grundforskning som kommer leda till specifika tillämpningar, men den har ett värde ändå. Men viss grundforskning gör ju faktiskt det. Och det är fantastiskt svårt att veta på förhand vilka forskningsprojekt som kommer leda till viktiga upptäckter. Nästan alltid kommer de riktigt stora upptäckterna från fullständigt oväntade håll. Tänk er början på 1800-talet, det var ganska mörkt i stugorna. Men det var ju inte fotogenlampsforskare som upptäckte elektriciteten. Det var grundforskande fysiker. Och långt senare kom glödlampan. Författaren Mark Henderson har räknat på det här med den rent ekonomiska vinsten av grundforskning. Och han har kommit fram till att rent ekonomiskt så är det en av de bästa investeringarna ett land kan satsa på. Bättre än att investera på börsen eller i företag. Uppåt 20% vinst på insatt kapital, förutsatt att vissa saker gäller. Det ena är att forskarna ska vara fria att undersöka det de tycker är intressant och det de är riktigt, riktigt bra på. Det andra är att man måste acceptera att de flesta forskningsprojekt leder inte till någon samhällsnytta. Och att det är omöjligt att veta på förhand vilka av dem som kommer göra det. Och det sista är att man måste ha en tidshorisont på 20-30 år. För forskning tar tid. Varenda liten anekdot jag har pratat om här ikväll har baserats på noggranna och långsamma studier. Det tog mig mindre än en minut att berätta för er att zebrans ränder finns för att skydda zebran mot parasitiska flugor. Men bakom det påståendet ligger decennier av forskning. Så pass mycket forskning att det har skrivits en hel bok om zebrans ränder. En fråga som ett barn kan ställa kräver en hel bok att besvara. Henderson talar om konkreta ekonomiska och sociala vinster av grundforskningen. Utöver den kunskap vi får förstås. Och parasiterna har nog en hel del att lära oss människor. Genom att förstå dem bättre kan vi använda dem.
som till exempel biologisk bekämpning. Vi kan ta parasitsteklar som kan anfalla flugor som plågar våra kor. Parasitsteklarna ger sig på flugorna men de lämnar korna i fred. Och de parasiter som manipulerar djur, de manipulerar ofta sociala beteenden. Om vi förstår hur parasiterna gör det här, kommer vi kanske lära oss saker om våra egna hjärnor. Om hur hjärnan fungerar, det kan kanske leda till nya behandlingar av psykiska problem. Men parasiternas manipulering väcker också filosofiska frågor. Om vi styrs av en parasit, vad gör det med vår fria vilja? Kan man skylla på sina parasiter om man har begått ett brott? Nu är det inte bara parasiter som påverkar oss. I våra kroppar, på huden, i munnen, i tarmarna finns det massor av bakterier. Du har fler bakterieceller i din kropp än vad du har människoceller. De här är ju inte parasiter. De skadar oss inte normalt sett, utan de är symbionter. De lever tillsammans med oss. Men mer och mer forskning visar att även de här symbionterna påverkar våra beteenden och hur vi mår psykiskt. Än så länge vet vi väldigt lite om hur det här fungerar, men det är ett av de mest spännande forskningsområdena just nu. Vi är vana att se organismen, djuret, som en farkost som har som uppgift att föra sina gener vidare till nästa generation. Men det kanske är dags att vi börjar se organismen med dess parasiter och med dess symbionter mer som ett ekosystem. Och som en farkost som kanske har mer än en förare. Not go gentle into that good night. Old age should burn and rave at close of day. Rage, rage against the dying of the light. The wise man at their end, no dark is right. Because their words had forked no lightning, they do not go gentle into that good night. Do not go gentle into that good night. Could mend the last wave by crying out bright. Their frail deeds might have danced in a green bay. Rage against the dying of the light. While men who caught and sang the sun in flight and learned too late they grieved it on his way. Go gentle into that good night. Do not go gentle into that good night. Blaze like meteors and be gay.
Rage, rage against the dying of the light. And you, my father, there on the side. Curse, bless me now with your fierce tears, I pray. Do not go gentle into that good night. Rage, rage against the dying of the light. Do not go gentle into that good night. Rage, rage against the dying of the light.